Ja, Alexander, du har redan bytt om och shortsen är på, redo för Portugal. Hur känns det? Ja, det känns bra. En bra träning idag och det är samlat och det ska bli kul att åka iväg. Och det är bra att vi tränar innan tycker jag och flyga på kvällen. Det passar mig bra i alla fall. Så att, ja, det känns jättebra. Det ska bli bra, kul. Spela bra matcher, träna på gräs. Så, ja. Hur är det att lämna familjen sådär och åka till Portugal, träningsläge? Och det är ju det negativa av det hela. En vecka brukar gå ganska bra. Nu är det 11 dagar tror jag. Det är på gränsfall. Nej, men det är som det. Det är bara att acceptera. Det är så det när man är fotbollsspelare. Vad säger du då om att få tävlingsmatcher mot sig kontra vanliga träningsmatcher? Det är lite skillnad där absolut. Men, men framförallt är det bra motstånd. Så det ska bli väldigt roligt att komma igång. Nu har vi spelat en och en halv träningsmatch om man säger så. Det är matcherna man ser fram emot mest. Det är många som förväntar sig nu att Patrik Hagen åker till Portugal. Det betyder Portugal-bloggen lever upp igen. Är det så? Vi får se om jag hittar någon inspiration eller inte. Vi får se. Det känns rätt bra tycker jag. Komma ner till Portugal och få träna på bra planer förhoppningsvis och få lite mer värme. Så det ska bli skönt. Ja, ni var nere förra året. Det gick ju ganska bra i den här turneringen. Vad har du för förväntningar på detta året? Det kommer bli tuffare. Vi ska möta bra motstånd och det behövs tycker jag. Vi ser lite var vi står så det kommer bli tufft men det kommer vara väldigt lärorikt för oss också. Hur bra koll har du på motståndet? Hyfsat har jag väl. Vet i alla fall Midtjylland som leder danska ligan nu när de är på uppehåll. Och Brøndby är alltid en stor klubb så det är två grymt bra lag vi ska möta, så det ska bli kul. Har du någon personlig målsättning med en sån här resa? Nej, det har man väl inte, utan det är bara komma i så bra form som möjligt och hålla sig hel så man klarar av allting. Så det är komma i så bra form som möjligt. Hur tycker du har känt så här hittills på första säsongerna? Det har känts bra tycker jag. Skönt att få göra mål direkt mot forward här och sen var jag tyvärr sjuk senast mot Åtvidaberg. Men kroppen känns bra nu så det är bara att köra. Det är som vanligt skönt att komma bort när det är så kallt här och få träna på bra gräsplaner och få svetsa samman gänget. Det är alltid det är svinbra att åka iväg så där, för lagsammanhållning och allting. Alltså inte bara det är bra fotbollsmässigt också. Men det är en stor helhet som är skitbra. Är det någon skillnad att åka ner träningsläger kontra nu som det faktiskt blir tävlingsmatcher? Ja, det är klart. Nu är det inte fokus träningar utan nu är fokus matcher liksom. Men det är fortfarande som man säger innan, fortfarande träningsmatcher och huvudsaken är att vi förbereder oss fysiskt tycker jag och får fram en spelidé som jag tycker funkar och sammansvetsa gänget som jag innan. Jag vet inte om resultaten är så viktiga att det är matcher och så, det är ju inte cupen än eller allsvenskan så att det är klart det är viktigare på sitt sätt men jag tycker det är fortfarande det helhetsbilden som är viktigt tycker jag. Nu är du tillbaka i ÖSK på riktigt kan man säga, hur har det känts första veckorna? Nej, det känns svinbra så, som jag förväntat mig att det ska kännas inspirerande, roligt och allt. Jag ligger lite efter i träning så jag har haft det lite jobbigt den här veckan. Men det känns fantastiskt bra och roligt och som jag sa innan, jag känner ju de flesta sedan förra året enkelt för mig att komma in och det är bara kul. Har du koll på motstånden? Där nere? Mm. Nej, då ska vi möta något danska va tror jag. Midtjylland och Brøndby. Det blir svinkul. Det är bra, alltid roligt att möta lag från andra länder och tycker jag. Nu Norden speciellt, då blir det roligt för vi tar i lite mer på träningsmatcher än vad ofta de andra gör. Så att, då blir det lite mer match av det. Så att, det ska bli jävligt kul. Faktiskt. Det är mycket sol och bad också? Nej, jag har faktiskt, eller det blir det väl säkert, men jag har väl tänkt egentligen att träna tufft det här lägret så att jag hinner komma ikapp lite med fotbollen framförallt och fysiken kommer ju av sig själv, men framförallt fotbollsmässigt som jag sa innan, jag tränar i 5 dagar här och jag har inte rört en fotboll sedan Häcken hemma så jag har lite att ta igen det, men det är lösning också. Jag väntar ju 3 riktigt bra matcher där nere, hur ser du på det? Det blir ju ändå tävlingsmatcher kontra vanliga träningsmatcher i normala fall.
Framförallt blir det ju mot motstånd vi inte möter annars. Och det är, Midtjylland är ju högklass i Danmark och Brøndby ett stort lag. Och sen oavsett vilka vi får möta i tredje så kommer det bli en jättebra match. Och på det sättet så känner jag att det är jäkla viktig period och vi kommer bra förberedda inför cupen sen. Så att det är jättebra. Blir det fokus på eget spel eller har du kollat ganska mycket på motståndet nu? Nej, vi gör som vanligt. Vi lägger mest fokus på oss. Men naturligtvis kommer vi titta på dem. Vad är det de gör? Hur tänker de? Och sådär. Men att... mestadels handlar det alltid om oss, men man måste veta några saker om vad motståndarna vill göra så att vi kan prata lite om det. Men vi kommer inte ändra någonting efter motståndarna, utan bara att vi vet om vad de gör. Det gick ju bra förra året, slutade tvåa i cupen, men vad tog de året? Ja, vi får väl se. Det är ju en lite konstig uppläggning på cupen, just att man inte riktigt gör varför man hamnar så. Men att det viktigaste är att vi gör tre bra matcher. Sen resultaten är viktiga, att vi ska se till att vi vinner. Men just för cupens skull, det är kul att vara med. Det stora lag som är med och så vidare. Så att det är bra. Vi får vara med nu för att vi gjorde bra förra året. De har blivit lite hårdare och det är lite större lag med. Så, där. Så att, det är viktigt att vi gör bra från oss. Förutom matcherna, vad kommer ni lägga fokus på extra mycket där nere? Ja, vi har ju tid då att bestämma saker vi vill komma överens om att vi ska göra under året. Och det kommer vara lite allt möjligt med kvällsaktiviteter där vi pratar om olika saker, olika delar i spelet. Hur man ska vara som spelare typ, och lite frågesporter och grejer. Så det är mycket tid som blir tillsammans, vilket är också jäkligt skönt. Så att alla är så vi kan nå dem hela tiden. Om vi tittar på lagbyggandet nere i Portugal nu, kommer ni sätta elvor och sånt där? Vi spelar med 11 mycket, så att det kommer vi sätta 11. Men sen är det upp till andra att hålla på och analysera vad är som är första och så vidare. Utan vi sätter alltid det bästa laget för varje match och sen så utefter det så är det de bästa lagarna. Sen vad andra tycker eller vad det heter och så vidare, det får de spekulera i. Det är kul, det ska vi ha engagemang, men vi spelar alltid bästa för dagen. De här spelarna, de yngre som följer med ner, har du några extra förväntningar på dem och kolla extra noga? Inte extra, men de har visat framfötterna och det ska bli kul att se dem på några inhopp och att de tar för sig mer och mer. Jag tycker det ser bättre och bättre ut.